Oskar Lindros med Hur de än. Minuter över åtta har klockan blivit. Det är Martina, David och Hanna som är här idag. Och vi har ju bestämt oss för att vi ska renovera vårat gamla dockhus som vi fick av vår förra producent Caroline. Ja, det är julklapp. Ja, vi fick det julklapp. Och det, ja, tanken var väl att vi skulle göra någonting med det, men det blev aldrig av. Och nu har vi kommit på idén att om vi renoverar det riktigt snyggt så kan vi sälja det för mycket pengar på Musikhjälpen. Mm. Heter det restaurera eller renovera när det gäller dockhus? Ja. Det kan vara första frågan. Det vet vi inte. Men Martina, förlåt att jag avbröt. Fortsätt din påa. Ja, jag tycker båda jag drar mig ord restaurera. Du kan dra ner min mick. Nej. Kommer inte att dra ner den. Jag förstår att du vill ta det ur där. Nej, det kommer inte att ske. Vi har tagit en experthjälp för att vi har bestämt oss för att det ska vara lite i 60-tals anda. Ja. Fast med en studio i. Ah! Jag tror att 60-talet det är det nya som kommer. Alltså. Ah. Vi har haft 50-tal, vi är trötta på det. Vi har haft 70-tal, trötta på det. Nu är 60-talet. Men då måste vi ju lära oss allting om hur svenska hem såg ut på 60-talet. Och därför har vi bjudit hit en kvinna som är antikexpert, programledare och före detta dockhusägare. Li Pamp! Äntligen Li! Tack! Välkommen hit! Ja. Får man alltid sådana när man kommer hit? Så här, ja, fast du fick en extra. Ja, men det ska man ha när man kommer till känns radio. Får inte du det överallt? Nej, det är inte mycket applåder i mitt liv. Inte? Men det är att en kompis till mig alltid applåderar dig. Ja, så. Ja, när han tänker på dig. Oj. Alltså, jag tycker du är jättesnygg med det. Ja, kan vi prata lite mer om honom efteråt? Han. Ja. Ja, en mental applåd. Ja, en mental. Bara, annars är det nästan lite creepy. Ja, nej, det gör han inte. Nej. Ali. Ja. Det är två saker. Alltså, dels är det så här, vi måste få igång vår inspiration till detta dockhus. Du hade ju... inte ett sånt, men... Nej, jag är ju uppväxt på 70-talet, men hade precis den där modellen. Ja, fast utan ben. Utan ben, så det var mindre flott. Överhuvudtaget så var jag då som barn lite avundsjuk på andra som hade den här större, lite mer slottslika modellen, som jag tror hette Stockholm, typiskt nog. Och den här modellen hette då Göteborg, som mindre världens, liksom. Ja. Hela den grejen. Men nu känner jag att det är ett otroligt coolt dockhus, just det här. Ja. Men det kanske är så att man måste ha perspektiv på tiden för att uppskatta vissa saker. Så man måste få in någon slags nostalgi. För men lite så är det nog. Och nu har vi tänkt oss att vi ska försöka inreda det här personhäftigt, men med en 60-tals touch, om man säger så. Och då måste vi mellan 60-tal och morgon. Passat. Ja, precis. Men då måste vi få lära oss hur svenska hem såg ut på 60-talet. Och då tänkte vi att du ska hjälpa oss med. Mm. Vad kan man säga om hur det såg ut då? Man kan säga att den stora hem- och bostadsrevolutionen i Sverige skedde på 50-talet redan. Och rent då, den blommade kanske ut. Vad var det som hände då om vi ska liksom få med oss allt? Ja, men då efter kriget så hände det ju jättemycket. Det är då Stig Lindberg lanserar sina roliga färgglada servis. Vi behöver mycket mer färg, vi mycket mer glädje och vi börjar umgås hemma på ett annat sätt. Mm. Jag tror att de flesta i Sverige har hört talas om begreppet finrummet. Mm. Att man hade ett finrum, och det är ju någonting som egentligen härstammar från att man bodde lite större på landet. Man bodde kanske på en bondgård, och då kunde man med all den plats man hade avsätta ett rum till finrum. Mm. Men det är en tradition man tar med sig in när man flyttar till små lägenheter på 30-40-talet. Men då lever liksom den här finrumskulturen kvar. Mm. Och det börjar man ju tycka på 50-talet att det där är väldigt konstigt att man liksom sparar ett rum som man går in i bara på julafton när någon fyller 50. Mm. Eller man ska onödigt. Väldigt onödigt. Och de rummen var väl ganska så här, det har man ifall man har. Till exempel matsal. Ja, matsal. Det hade man. Det prioriterade man mestan högre än att ungarna skulle ha eget rum. Ja, men barnen, de fick ju liksom kampera ihop bäst de kunde. Mm. Men finrummet skulle stå där intakt med vitrinen och fina sittsoffan, ny rokoko och sådär. Mm. Men då var det en drivande kraft, en kvinna som på 50-talet lanserade allrummet. Vem var det? Hon heter Lena Larsson. Mm-hmm. Hon blev senare också känd för slit- och slängbegreppet som kanske mer än 60-tals, ett 60-talsfenomen. Men på 50-talet, på H55, Helsingborgsutställningen 1955, som var just en sån här bostadsutställning. Det är också första gången man i Sverige presenterar villor med garage, för nu hade ju bilen blivit var mans egendom. Då lanserar hon allrummet, och då innebär det egentligen att man river väggen helt enkelt mellan finrummet och köket. Mm. Och
har ett, ja, ett stort rum. Det här känns ju inte så främmande för oss idag när vi har öppna planlösningar till höger och vänster. Men då var det en revolution. Mm. Och då bjöds liksom alla familjens medlemmar in att umgås på samma ställe. Det var, man kanske hängde i köket och läste läxorna vid matbordet medan man tittade på någon som låg i soffan och pillade sig i naveln. Eller för alla tittade på tv som också var ett, en ny möbel att förhålla sig till. Ja. Var det lite som att allrummet på något sätt så här suddade ut, alltså att folk var lika mycket värda? Att alla fick vara där och att... Alla. Ja, det är väldigt bra. Jag kanske läser in för mycket i det, men jag tänker just det att barnen inte fick sitta i finsoffan och så här, plötsligt får alla vara med. Nej, men det är väldigt mycket, det är väldigt mycket så, Hanna. Och det, innan fanns det ju liksom inte tonåringar, till exempel. Man var små barn som höll sig i barnkammaren eller så var man vuxna. Och de som var då mellan 12 och 20, de existerar ju inte. Nej. Och nu fick de också utrymme. Man anpassade möbler efter tonåringarna. Man, hur då? Ja, men fladdermusfåtöljen till exempel, vet, den här som är en galon, eller från början var det läder, men oftast nu en galonklädsel som man draperade en stålställning med, som ser ut som en fladdermus i konturerna. Sådär. Okay. Vad vidrigt att det är det som är liksom anpassat för tonåringar, att det är galonfåtölj. Ja, det är så jävla äckligt, man vill bara kunna spola av efter det. Ja. De stänker ju! Ja. Kaklat och galon, det ska det vara. Ja, förlåt. Nej, men den sitter man ju liksom inte sådär fint, utan man halvligger. Mm. Och det var ju rätt schysst att tänka på den här slaniga, slängiga personen som faktiskt inte kunde sitta fint. Mm. Utan man gav den här människan en möbel och satte in den i allrummet till och med. Just det. Sack och säcken också. Ja, men den kom mycket senare, men ändå. Mm. Men man började alltså möblera runt själva tvn. Var inte det var också nytt. Att man, precis, tvn blir då det här rummets kanske viktigaste möbel. Ja. Och då blir soffgruppen en följd av det, och då gör man också mjukare, bättre, liksom, sittvänligare stoppmöbler än vad man haft i finrummet, där man ofta haft en sån här lite uppsträckt nyrokokosoffa, ni vet, de här krulliga med mycket oskön, där man liksom sitter och dricker kaffe. Ua mig och fikar, jag kan inte tänka mig något tråkigare. Nej, det är ju härligare i en stor fluffig soffa framför tvn. Och när liksom någon står och lagar mat i köket och dricker ett glas vin, så ligger fan, alltså man jämför de två rummen. Ja. Men var det, när kom hörnsoffan? Var det senare kanske? Ja, men hörnsoffan, det är ju ganska... Ja, den har kommit i olika omgångar. Den har varit rätt modern, säg från 90-talet fram till... Nu egentligen är det många som har haft sån här schäslongsoffa. Det är egentligen det är en ny hörnsoffa. Det är ingen som vill tillstå att det är en hörnsoffa, men det är väl ta med tusan en hörnsoffa egentligen. Man vill bara inte erkänna det. Nej, det är sant. Mm. Det stämmer ju faktiskt. Men hörnsoffan tänker jag från min barndom att man hade i gillestugan. Och klädde liksom in hela... Känner inte igen det? Ja, ni är lite yngre än vad jag tror. Ja, men det stämmer. Att man hade en sån här hörnsoffa. En enorm. Gärna som ett U kunde man ha också. Om man hade plats. Vi ska fortsätta prata om hur svenska hem möblerades under 60-talet. Alldeles strax i Mix Megapol. Höll jag på att säga det? Höll jag på att säga det nu? Ja, det gjorde du inte, Martina. Det kändes som att jag höll på att säga det. Nej, du tänkte säga i Martinas dokuspecials hörna. Är det jullov snart eller? Är det det jag behöver? Du behöver bara en kopp kaffe, gumman. Lite kärlek. Ja. Elephant och Raz Fraser Jr. med Music is Life i det här programmet som heter Morgonpasset, och kanalen heter P3 då, säger jag tydligt, så att det inte blir något att jag måste gå till chef efter programmet och prata. Jobbigt. Den jobbiga. Ja, det vill jag inte. Sitta utanför kontoret och dingla med benen oroligt. Och vänta på att man ska få sin avhyvling. Li Pampe här den här morgonen. Li som är antikexpert och som lotsar oss igenom hur svenska hem såg ut på 60-talet. Och då hade det ju hänt jättemycket på 50-talet och vi har snackat lite grann om att tvn kom ju in i det som blev allrummet. Ja. Och, vi har gjort oss av med finrummet och fått allrummet. Ja. Men är det som är vardagsrummet idag? Ja, det kan man säga. Sen har vi fått en kvinna som börjat yrkesarbeta och när hon kommer hem till sitt allrum och de andra rummen så vill hon ju inte ha så svårskött och svårstädat och så. Nej. Och karlslokarna kanske får börja hjälpa till med det också. Och då inser de att då behöver man ha lite lättskötta material, man behöver ha lite mer praktiska möbler kanske, lite sånt som är lättare att flytta. Ja, okej. Så på 50-talet så kommer det ganska mycket mer då
nättare möbler, lättplacerade möbler med plana ytor. Så småningom kommer ju också plasten in. Och det är ju en revolution i hemmen, såklart. Och vara mer lättskött. Men det blir liksom lite enklare då, menar du? Det blir lite enklare. Ut åker de här tunga sammetsklädda finrumsmöblerna och in åker någonting nytt, lättare, gladare också. För det tänket känns ju som att det har försvunnit. För man tittar på till exempel två generationer från mig uppåt, så känns det som att det är... Ja, men det fanns inte det här slit och släng tänket. Utan när man köpte en möbel, då köpte man den möbeln för att den ska hålla livet ut, eventuellt ärvas av någon annan. Just det. Eller? Där det finns väl inte längre? Jo, det, gör det är vi ju tillbaka till idag. Och det är ju för att idag så är det inte så försvarbart längre med den miljöproblematik vi har och så. Nej. Att tänka sig att vi ska göra kortlivade möbler eller andra produkter överhuvudtaget. Så att designers av idag som tar något slags samhälleligt ansvar skulle ju absolut förespråka att man köper för en livstid och man satsar på kvalitet. Och så. Ja, det så det hänt är att vet du, innan plast, då var det så här, okej, nu måste vi ta vara på sakerna. Sen så kom plast, då bara gick för all crazy. Ja, då gick vi bananas. Och sen så bara, okej, vi måste ta det lite lugnt med plast här. Ja, och där alltså, är vi nu. Och nu är vi tillbaka på 60-talet. Vi fick en oljekris på 70-talet inte minst. Så då upphörde ju den här plast... Epidemin. Ganska hastigt. Men däremellan fanns det ju ett fönster. Ja. 60-talet. Och då är vi ju dockhuset här. För då skulle man ju kunna tänka sig att vad man skulle vilja stoppa in i det här dockhuset om man vill göra det tidsenligt. Säga att det här är från mitten av 60-talet kanske. Då har ju plasten blivit jättestor. Och då skulle man ju vilja stoppa in någon möbel eller någonting som är symbol för det. Någon rolig lampa. Ja, just det. Stor plast i... kanske i orange runt med varmt ljus långt ner hängandes över ett vardagsrumsbord i jacaranda. Ja, du kan. Fasen vad du kan. Nej, men det där med plasten passade ju rätt bra med den rymdromantik som kom in i design då. Ah, just det. Då började vi åka till månen och Armstrong tog sina första steg och allt det här. Så det är väldigt mycket i form. Påverkades av? Ja, påverkades av det. Men det finns otroligt många lampor till exempel som ser ut som månar eller rymdskepp nästan och sådär från den här tiden. Saturnuslampan? Den är tidigare faktiskt. Den är en 50-talsmodell. Men då kände man att man liksom låg i framkant och hade tagit in. Exakt. Och tänk med John F. Kennedy och hela framtiden. Och Paco Rabanne med underbara klänningarna med metallcirklar. Mm. Något sånt skulle man ju gärna stoppa in i det där. Är det någon där ute som har ett sånt att skicka in, tycker jag? Säg det igen. Är det någon där ute som har ett... En rymdinspirerad lampa. Ja. Att skicka till vårt dockhus. Det vill vi ha. Sveriges Radio 105-15. Nej, 105-10 tror jag. 105-10. En skala 1-200 skulle du vilja ha den i så den passar in i dockhuset. Vi tigger gärna. Om det är någon som lyssnar nu och tänker men jag har ju gamla dockhusgrejer. Skicka dem till oss då så kan vi liksom möblera och göra i ordning. Hjälp oss att hjälpa. Hjälp till självhjälp. Nej, hjälp till, nej det är hjälp, inte självhjälp nej, den här gången. Utan det ska bli stålars i musikhjälpen hade vi tänkt. Sa fel. Ja, precis. 60-talet innebar ju också då att massproduktion av möbler kom igång på riktigt. Och då kan man ju tacka det här stora möbelföretaget som vi har i Sverige som inte kommer undan på något sätt när vi ska prata om inredning. Men jag tog med mig en sån här designklassiker. Fast en miniformat. Den är lite för stor för vårt dockhus här. Jag känner igen det. Det är den här typiska kaféstolen. Är det sjuan? Det är sjuan. Ja. Den där, det där finns ju att köpa till dockhus. Ja, och den lanserades... Ja, det gör det. De är lite svåra att hitta och de är lite kostsamma också. Men när man hittar dem. Ja, det är de man köper. Men de är så fina. Det är Arne Jansk, känd designer, som har ritat den. Och den kom faktiskt samtidigt med allrummet då. Den lanserade samma Och de gick också stapla på varandra. Ja, och det fina med de här, det här är då formpressad plywood. Så de är pressade i en enda form. Och det kunde man ju då göra väldigt, väldigt många av. Ja. Det är ju så att man säger att det finns fler sjuanstolar i Danmark än danska invånare. De är ju underbara, jag älskar de här stolarna. De är ju dyra nu för tiden också. Ja, det är de. Men något sånt här skulle ju passa in också i dockskåpet. Fast lite är de där dyra? Har du 4 7-anstolar i lumbiskala och skickar dem till 150? Snälla! Tänk vad fint i köket. Oj, vad fint i köket. Väldigt, väldigt läckert. Vad går en sån där loss på nu då? Du menar en sån här liten? Eller en sån riktig. Det finns ju lite olika varianter. En jag har själv hemma dem. Det sitter jag här och skryter, känner jag. Har du fyndat dem eller har du betalat? Ja, jag har ju betalat, men det var ändå ett fynd på den tiden. Jag har några i teak som bara gjordes under kort period. På 50-talet. Du ska då alltid vara värst. Och de är ju lite dyrare då. De kostar ju några tusenlappar. Sen finns det ju
enklare lackade såna här som, nu pratar jag andrahandsmarknaden. Mm. Vi köper ju bara på andrahandsmarknaden, eller? Mm. Ja, det gör vi. Ja. Och då kan man få en sån här gul lackad som jag håller i handen, fast riktigt för någon tusenlapp om man har tur. Mm. Man får kanske förvänta sig lite skav, men patina är ju bara, det vill man ju ha. Ja, coolt. Mm. Ja, den är snygg. Och vad är det här då? Det är också där, en stol. Ja, det är också en sån här formpressad skalstol. Det där är en amerikansk arkitekt som heter Charles Eames. Han har gjort den här röda. Nu är den lite sönder, men jag ska hålla upp den lite så här bara. Försiktigt. Ja, den är ju superläcker. Han har gjort den gröna också, väl? Han har gjort den gröna också. Han började så här att göra, det här är också plywood, formpressad plywood, i olika bitar som har fogats samman med nitar under. Och det blev egentligen föregångaren till den här typen av stol. Den där är då inte stapelbar, det som är glasfiberförstärkt plast. Och det är också en sån här då stol som går att gjuta och producera en masse. Mm. Och det var ju så, 50-60-talet handlade mycket om att göra god design tillgänglig för många. Det skulle inte kosta så mycket pengar. Gud, jag älskar de här små modellerna. Ja, jag blir tokig när jag ser dem. De är underbara. Liv, vi måste prata om regnskogen sen också. Ja, det får vi göra. Vi ska prata om massa mer sen. Och ni som lyssnar, ni får gärna ställa frågor på ämnet. Vi har ju en sms-funktion. Ja, det har vi. Då är numret 72250. Man skriver Petri gör ett mellanslag. Man kan också mejla oss petrimorgonpasset@sverigesradio.se. Lars Winnerbäck med utkast till ett brev. Vi fortsätter prata 60-talsdesign strax. Men nu släpper jag in Simon här, för det är dags för nyheter också. Hallå Simon. Hej Martina. Dubbdäck gör folk sjuka. Hör om forskarna som kräver totalförbud. Och dessutom om diskriminering mot samer. Klockan är 8:30. P3. Och först ska det handla om att polisen har avslöjat en härva med piratkopierade kläder. Det handlar om kläder med Lacoste, Fred Perry och Ralph Lauren-märken som sålts i butiker runt om i landet. Men kläderna har inte varit äkta. När klädföretagen synade de här kläderna så ska det enligt åklagaren ha visat sig vara kopior. Och det handlar om stora mängder, runt 50 000 falska plagg, skriver Metro. Tre män är nu åtalade i Stockholms tingsrätt. Det berättade Daniel Klar. Samer diskrimineras i Sverige. Frågan är hur mycket och på vilka sätt. Ja, det undrar diskrimineringsombudsmannen som ska undersöka det här. Sameradion har tidigare rapporterat om barn som inte får prata samiska i skolan, samiska vägskyltar som har förstörts och rasistiska hot mot samer på nätet. De flesta anmälningar om kränkningar på krogen kommer från folk med funktionsnedsättning. Så här berättar Johanna om vad hon brukar få höra när hon går ut. Och vad roligt att sådana som du får komma ut. Sen kan det vara allt ifrån vad jag har för sjukdom, hur mitt sexliv ser ut. Så det är väl det vanliga. Du kan höra mer om det här på vår sajt. Där hittar du också allt annat från vår granskning Hänt på krogen. Sport nu. Christian Olsson berättar om gårdagens matcher i hockeyligan. Frölunda HV 5-3, AIK Örebro 7-1 och Växjö Modo 1-2 efter straffavgörande. Mer från hockeyligan hittar du på Radiosportens sajt. Där finns dessutom en intervju med fotbollstränaren Pelle Olsson som tar över Djurgården nästa säsong. Dubbdäck borde förbjudas. Ja, det kräver två medicinforskare i DN idag. Dubbdäcken ökar inte trafiksäkerheten, men däremot så ger de massor av farliga partiklar i luften som leder till hjärt-, kärl- och lungsjukdomar. Och enligt forskarna så är det fler som dör av det än som dör i trafiken. Kvinnan som kastade en tårta på Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson har själv blivit tårtad nu. Läs mer om det och vad Jimmy Åkesson tycker om den nya tårtattacken på vår sajt. Så där Martina, din tur igen. Åh, tack för det Simon. Vi hörs igen om en halvtimme då.